Välkomna Kraja, ska jag säga. Ni har redan sjungit för oss tidigare idag. Hur kommer det sig att ni har valt att sjunga folkmusik just? Ja, det var nog egentligen Eva längst ut som kom in på folkmusiken och drog med oss andra. Vi tyckte att det var otroligt fina låtar. Mycket fina låtar i folkmusik. Och det är just så vackert. Jag tänkte, jag tittade, ni har ju kommit ut med en CD-skiva precis i det andra platta. Och ni tar ju an klassiker som Ut i vår hage. Är det svårt att göra dem på ett nytt sätt, eller? Nej, det är inte så svårt. Det är roligt att man har hört dem så många gånger och kunna göra dem på ett nytt eget sätt. Det blir något speciellt. Men ni är ju ändå MySpace-generationen. Hur förhåller sig era kompisar? Ni har ju gått musikklass tillsammans till att ni har valt just den här linjen. Ja, det blir ju mer och mer populärt med folkmusik, känns det som. Att det är fler och fler som blir intresserade av det. Så det har inte varit något problem. Vi har inte blivit utstötta på något sätt eller så. Det var glädjande att höra. Kraja, vad betyder det? Det är samiska och betyder platsen dit man längtar. Systrarna Alexander har släkt uppe i Lappland. Där. Ja, hämtar ni, finns det en samisk folkvisetradition som ni använder idag? Nej, det är svensk folkmusik. Mm. Jag tänkte också på, alltså, ni ska ju ut i världen. Det verkar som att ni har fått en internationell publik också, berätta. Ja, kanske framförallt Tyskland, de gillar oss. Men det börjar sprida sig, vi ska till Ryssland i sommar och Finland och Norge har vi varit lite. Så det sprider sig. Mm. Vilka, alltså, det här fick ju håret att krulla sig på mina armar. Vilka är era absoluta hits så här på midsommaraftonen? Ja, Ut i vår hage är en hit. Ja, i denna ljuva sommartid. Vi ska sjunga mer här senare. Vad blir det då för någonting? Det blir Lima, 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 en riktig klassiker. Och Ut ur hagen förstås. Och ett par fyllevisor. Ett par fyllevisor också? Ja, det var passande. Mm. Men jag tänkte, Lima, Lima, Lima. Jag får ju någon slags musikundervisning i klass 5 med fröken Ann-Kristin som sprang ut och grät för alla var så elaka hela tiden. Alltså någonstans. Känns det viktigt att återeröva den här traditionen också? Ja, det tycker jag känns viktigt. Det känns viktigt att man kan tänka på att vi har något fint i vårt eget land. Det är ofta man försöker hitta något i andra länder, men vi har ju någonting fint här också. Ja, det är underbart att vi har Kraja med oss i den här lilla midsommarinläggningen. Jag tror vi faktiskt har allt just i den här sändningen.